För mig så är julen vår viktigaste musikaliska högtid. Musiken i juletiden drabbar oss på ett alldeles särskilt vis. Jag heter Birgitta Mannerström Molin och jag undervisar i kördidaktik, dirigering och sång. Jag förknippar ju julmusik i väldigt hög grad med körmusik. Att fyllas av klanger och röster i juletid. Och det kanske också är melodier som påminner oss om när vi var barn. Och det öppnar också oss i vårt barnasinne och vi kanske får mer av barnets blick och får den här återförtrollningen som musiken kan ge oss. I en hårdnande tid som vi faktiskt alla befinner oss i så tror jag ändå att musiken gör något med oss som ger tröst, som ger hopp, gemenskap, värme. Med förhoppning om en varm, fridfull fjärde advent med mycket musik.